Hallå, nu är jag tillbaka i Stockholm, Sverige. Det har gått skitbra i Tyskland. Jag är dyngbakis. Jägermeister sponsrade festivalen, så jag drucker hur mycket Jägermeister som helst. Och så blir det party kväll igen, för fan. Med Emma och Alex. Amerikanska recensionen. So much energy, such a professionality. Det är grymt alltså. Och nästa helg så gäller det igen. Då rockar vi igen. Peace! Ja. Nej.